Hej och välkomna till Västmanlands Television. Här får du dina lokala nyheter. Finns det rasism i Köping? Stroke, film, tävling. Tåget från Örebro till Stockholm var försenat i morse på grund av koppartjuvar. Och många resenärer blev försenade både till skola och jobb. Koppartjuvarna hade stulit en kopparkabel från järnvägsspåret mellan Örebro och Arboga. Och kopparstöld är något som Trafikverket haft problem med under många år. Det är ganska lätt och lönsamt att stjäla koppar enligt Peter Berman på Trafikverket. Och oseriösa skrothandlare gör en bra affär med personer som vill ha snabba pengar. Men Trafikverket arbetar hårt för att ändra lagstiftningen så att det ska bli svårare att sälja och köpa koppar. Från och med ikväll planeras tågen i Västra Mälardalen gå enligt tidtabell. I Köping finns personer från många olika länder. Och Västmanlands Television, vi gick ut på stan för att fråga köpingsborna om de tycker att det finns rasism här i kommunen. Men vi börjar där frågan först väcktes. Döda alla svarts kallar Andreas Trygg. Vilken bakgrund tror du man har om man skriver något sånt här? Ja, som jag bara kan tolka det direkt så är det nog några vilsna själar som inte har sån stor kanske, alltså empati för andra människor och förståelse där. Och de skulle nog behöva lite undervisning själva i det svenska språket om man tittar hur de har avstavat själva svartskallar. Så det skulle nog behövas lite svenskkunskaper hos dem också som har skrivit det här. Vi frågade köpingsborna vad de tycker om saken. På vilket sätt då? Ja, ibland till exempel när du går på gatan kanske det kommer någon och börjar säga till exempel dig att Sverige är bara för svenskarna till exempel. Ja. Vad känner du då? Ja, det är naturligtvis att man känner inte bra, men man förstår att de tycker inte om utländsk. Ja. Det kan hända, det finns ibland, men det är inte någonting jag bryr mig om. Vad gör du om det är någon som säger något taskigt till dig? Jag brukar inte svara överhuvudtaget, för det är inte värt. Finns inte rasism i Köping. Jag tycker Sverige folk, svensk människor, jättesnäll. En annan europeisk land, svensk människor har inte rasism. Jättesnäll människor, därför jag mycket tycker gillar svensk människor. Nej, det tycker jag inte. Det är inga problem på den sidan. Jag tror att det finns rasism här i Köping, men inte mer än på något annat ställe. Det är inte så vanligt att man ser synliga rasister, men jag tror att det finns väldigt gott om smygrasister. Och det är fler köpingsbor som håller med om den saken. Det tror jag nog. Jag tror många sitter kanske i grupper eller någonting och diskuterar, kommer in på ämnet eller någonting. Så jag tror nog att det finns många av dem. Nej, men många de säger ju så här att nu är det så många flyktingar som kommer in till Sverige och sådana där saker, att det inte är bra, vad ska vi göra? Det hör man ju lite överallt, ja. Nej, ingenting. Jag har inte varit med om sånt. Vi har inte märkt någonting faktiskt. Ni har aldrig blivit påhoppade eller någonting? Nej, ingenting om det. Det var några som kallade mig några fulla ordet. Aha. Och där jag blev rädd också. Det är Sverige mycket bra, lugnt. Det är lugnt här. Och ordförande i kommunfullmäktige upplever att det finns rasism här i Köpings kommun. Helt utan rasism är det inte. Det förekommer ju faktiskt. Både till och från. Det är väl så här, det är inte ständigt, men visst förekommer det rasism. Det är jag helt övertygad om. Men vad gör kommunen då för att förebygga rasism? Alltså det är ju information. Att försöka förstå varför vi har den invandring vi har och varför vi ställer upp i kommunerna för att ge dem boende och möjlighet att överleva.
För de kommer från sådana saker som vi har aldrig upplevt. Vi kan se det på tv, vi kan se det och höra på radio. Vi har inte upplevt det de har upplevt. Och då måste vi ta dem och hjälpa dem att vi får vara kvar här i Sverige så länge de vill själva. Va? Men framförallt att vi ska inte vara sagt jävliga mot dem, utan bara ställa upp och hjälpa dem och stötta dem. Varför tror du rädslan finns då? För det är väl det som kanske ligger grund till de här påhoppen? Alltså, vi förstår kanske inte deras kultur, deras sätt att leva, hur de är och så. Sen blir det ju ofta så att de håller ihop på ett helt annat sätt. För om vi går tillbaka till cirka 150 år tillbaka när vi flydde till USA, eller ska vi inte flydde, men vi emigrerade. Det var ju inte samma sak. Vi byggde upp svenska kolonier och som fortfarande är kvar. Va? Det blir så att man trygg. Vi ser det när vi åker på charterresor. Så då träffar man så säger svenska, då håller man ihop. Va? Istället för att kanske blanda sig med spanjorer, italienare eller vad man nu är. Va? Vi är ju lite grann. Och det är lite grann det osäkra. Jag tror lite grann är det här, va. Vi tar inte in dem i vår gemenskap på det sättet som vi skulle göra. Upptäck stroke i tid och hur man tolkar varningssignalerna vill Landstinget Västmanland att allmänheten ska få kännedom om. Just nu så pågår landstingets filmtävling och vem som helst kan skicka in ett bidrag. Och första klasserna på Hamreskolan i Västerås, de har skickat in ett bidrag. Akuttestet är ett enkelt sätt att kontrollera om en person kan ha drabbats av stroke. Det är vad filmbidragen ska handla om. De senaste 3 åren visar statistiken från Socialstyrelsen att det är många som drabbas av hjärnblödning eller blodpropp. Varje år drabbas ungefär 800 personer från 60 till 85 år av stroke i Västmanland. Var 17:e minut drabbas någons morfar, mormor, mamma eller pappa i Sverige av stroke. Och landstingets filmtävling har hittills fått in 3 bidrag. Och tävlingen pågår till den 15 november. Och vinnaren belönas med 8000 kronor. Ja, det var allt för nu. Strax så blir det en väderprognos. Men vi ses imorgon, eller som vanligt när du vill. Ha det fint, hej!